Vart är du på väg? Det vet du nog bäst själv. Du har koll på det mesta och gör smarta val. Men ibland kan det vara svårt att välja riktning. Står du och stampar eller har du tappat fart? Vänd dig till oss på Ljusek. Vi stärker dig i karriären oavsett vad ditt nästa steg blir. Vi vill att du ser Ljuseks alla medlemmar som ditt nätverk. Och vi vet att de flesta vill ha ett bollplank någon gång under sitt yrkesliv. Genom Ljusek kan du få en mentor som ger dig vägledning, stöd och inspiration. Leta i vår mentorsbank och matcha dig med någon som har rätt profil. Använd ditt medlemskap. Vi är med dig hela karriären.